Hej, mitt namn är Benjamin. Och jag heter Tekla. För att lära oss mer om RECCO så ska vi träffa Rickard som är insatsledare för fjällräddningen. Hej! Hej! Välkommen! Tack så jättemycket. Välkommen. Tack. Vi har de här snygga jackorna på som också har RECCO i sig. Ja. Kan inte du lära oss lite mer om det? Absolut. RECCO, det är ett söksystem som vi använder oss utav inom fjällräddningen. För det första så krävs det att man har en RECCO-reflektor på sig, som ni har nu. Den här RECCO-detektorn skickar ut en signal, ungefär som en ficklampa i mörker som studsar mot en reflex. Så vi börjar med dig, Tekla, så kollar vi om du har en RECCO-reflektor på dig. Det hör du. Och så kollar vi på Benjamin. Du har också RECCO-reflektor. Och det är väldigt bra att vara sökbar. Sen så har vi den här stora röda RECCO-detektorn som kommer att hänga under helikoptern här. Så vi kan söka väldigt stora ytor i skog och mark och fjäll året runt. Och det är det vi ska titta på nu. Vi har gömt en person nere i skogen här med en RECCO-reflektor på sig. Just nu så har vi världens största strålkastare på helikoptern och så är det en reflex på backen. Det är så RECCO funkar. Den skickar iväg en signal här och studsar mot den här RECCO-reflektorn. Hör ni ert headset nu att det börjar pipa? Och det innebär ju att jag har fått en signal från en RECCO-reflektor. Men jag hittar han! Nu har vi lärt oss mer om hur RECCO fungerar från luften, så nu tar vi oss till skidbacken istället. Den här funkar ju så här. I snön så tar den ungefär 30 meter om någon ligger begravd. Den skickar ut en stråle som studsar mot RECCO-reflektorn. Hör ni nu? Nu börjar det få signal här. Ingen signal där. Bra signal här. Jag tycker vi sånda här. Titta vad jag hittade. Det här är en sån jacka som ni har på er. Med en inbyggd RECCO-reflektor. När man ger sig utanför pisten så måste man ju ha rätt kunskap och rätt utrustning. Och vi har tittat på RECCO:n idag som funkar väldigt bra. Men det är väldigt viktigt att man har med sig annan hjälputrustning också. För när det händer och det är långt ifrån den organiserade räddningstjänsten är på plats och kan börja söka, så är det dina vänner det hänger på. Att de har med sig och är utrustad och tränad på spade, sond och transceiver. Tack så jättemycket för att vi fått vara med idag och lära oss lite mer. Tack själva, och var försiktiga och sök kunskap och framförallt var sökbara.